Sen tog Sventon av sig lösskägget och började äta. En sommardag, mitt i den värsta värmeböljan, så ringde det på Ture Sventons kontorsdörr. Fröken Jansson gick in till Sventon och så sa hon: Jo, det är fröken Fredriksson som söker herr Sventon. Aha, be henne vänta ett ögonblick. Jag har strax löst det här kortordet. Nu ska vi se. Lodrätt 15, orientaliskt mynt, 5 bokstäver. De 3 första bokstäverna, D-I-N, din. Ja, dinar måste det bli. Dinar, ja. Ja, då skulle det här vara löst då. Fröken Jansson, släpp in damen. Jag är ledig. Varsågod, privatdetektiven är ledig. God dag. Mitt namn är fröken Fredriksson. Ture Sventon, varsågod och sitt, fröken Fredriksson. Ja, jag kommer direkt från Lingonboda. Och det var så hemskt varmt på tåget. Men det var ju tur att jag hade apelsinerna med mig. Men det var ju inte det vi skulle prata om. Här har jag ett brev som jag skulle be herr Sventon läsa. Varsågod. Vi fick det här om dagen. Ja, tack. Ska vi se. Vore tacksam om fröknarna till om torsdag kunde ordna 3000 kronor åt undertecknad som är i behov av denna summa. Tryggast och lugnast är att stoppa pengarna i ett kuvert som lämpligen kan läggas i den stora ihåliga eken vid Midsommarberget. I annat fall kan en och annan silverpokal så lätt försvinna, och det ena med det andra. I vilket fall som helst bör nog fröknarna undvika att blanda in polisen, för då kanske något ännu värre skulle kunna inträffa. Jag har hört att en hel villa faktiskt har flugit i luften ibland. Alltså, allt vad fröknarna har att göra är att lägga ett kuvert innehållande 3000 kronor i den stora ihåliga eken, med de bästa välgångsönskningar och hopp om att det vackra vädret ska fortsätta. Och har jag den äran teckna er tillgivne vän Ville Vessla. Känner herr Sventon den här Vessla? Ja, förlåt mig. Hallå? Ja, det är bra. Men använd bara pitolerna i nödfall. God morgon.